Så är vi live här idag på den här fantastiska lördag, och jag har med mig Luciano här, och vi ska upp på ridbanan och göra lite gymnastisering, och samtidigt så vill jag göra lite svar på konkreta frågor och kritik och lite sånt som det har varit här de senaste par dagar angående Cesar som är här och hela den här grejen. Så jag har gjort en liten lista här faktiskt med de olika ämnen som folk har skrivit, och jag kommer att ta det nu. Men först och främst, välkommen på live. Det här är en live där vi fokuserar på utbildning. Hela vårt företag handlar om att utbilda folk och utbilda hästar också till att bli partners med varandra. Och nej, det ska inte gå ut, Jack. Och lysa vad som ska till och vad som kan göra för att bli bra ledare för våra hästar i det här livet som vi har valt att ha. Underbara hästar. Och då är det ju så att det är forskjelliga kontroversiella saker. Till exempel Cesar här. Och det är ju så bland annat därför han är här, för att vi gör det som vi gör på det sättet vi nu gör på. Och det är ju för att hjälpa hästarna bäst möjligt. Så välkommen på live. Jag heter Mikkel, också kallad gubben med hatten, som du kan se. Det här är Luciano, det här är Cesar, vi har Jack, vi har Stella, Nova och många fler hästar här i flocken. Och som alltid så är du välkommen till att skriva dina frågor i kommentarsfältet här under. Och så ska vi se om vi kan svara på dem. Jag kommer att liksom pausa ibland och höra om det är någon frågor till det du ser. Sen när vi är färdiga, när jag är på väg upp till ridbanan, då kommer jag svara på de här frågor och ge förklaringar och allt sånt. Och sen när vi är där uppe så kommer vi att fokusera mer på den här och det som han då behöver och det vi tränar på och fokuserar på för tiden. Och har du då frågor till det, så är du välkommen till att ställa frågorna när det är vi är på det stadiet då. Och också som alltid så vet jag att Jack tittar. Du älskar morötter precis lika mycket som han gör, för han älskar morötter sanslöst mycket. Så han är nästan där, han vill gärna göra kullerbyter och allt sånt för att få morötter. Och också lite vart som vart det är du håller på med just nu, förutom att se på den här live. Så om vi tittar på frågorna här. Vi kan bara ta den första som står överst på själva på listan. Det är varför inte göra en korridor upp till ridbanan? Varför har vi ridbanan inne i hagen? Och som jag sa här om dagen, ridbanan ligger där den ligger för att den ligger fantastiskt bra med utsikt. Den var väldigt, väldigt lätt och väldigt, väldigt billig i dagar, för det underlaget som är där, som ni kan se senare här, är perfekt underlag. Så det enda vi behövde var att grava bort 15 centimeter gräs i princip. Och så hade vi perfekt underlag. Den andra frågan här, varför inte göra en korridor så att det är mer säkert att kunna gå upp till ridbanan och allt sånt? Det är ärligt talat helt enkelt för det inte är nödvändigt. Som ni kan se, det är inte ett problem med den flocken, med det miljöet och med den kunskap som vi har här på gården, är det inte ett problem. Och alla som kommer in på gården här får den nödvändiga kunskapen som de behöver för att kunna göra likadan, för att kunna gå igenom hagen med sin häst, släppa den i flocken om det skulle vara så, utan problem, med full kontroll och med full säkerhet, så är det minimal risk. Och det är därför vi inte har en korridor upp till ridbanan. Det är helt enkelt inte nödvändigt. Och då kan det vara att du sitter där och tycker att det ska vara nödvändigt, man ska göra det. Men är det inte nödvändigt, så är det inte nödvändigt. Då är det nästan nödvändigt att inte göra det. Det vill vara att spilla pengar och spilla arbete egentligen. Men nu kan jag mycket väl förstå att du som sitter och tittar inte har en flock som vi har. Inte har en miljö som vi har. Och ha den situationen, kanske ha den kunskapen som vi har här. Och då är det absolut
kan det vara en bra idé att ha en korridor så att man inte behöver gå igenom hagen och allt sånt. Det är, kan man säga, största svaret, eller det är svaret som vi har på just den frågan. Det var en konkret fråga som jag är väldigt tacksam att få, istället för att det bara var en åsikt, så var det en konkret fråga, och det svarar vi jättegärna på. Nästa är, varför inte undvika när vi vet att han är så som han är och vi kommer med en hingst och allt sånt. Varför inte undvika? Och för att svara på det, då måste man kanske ha lite större förståelse för vem jag är och vad det är jag gör, först och främst. För att som ni ser här, det är ingen anledning att undvika, för det händer ingenting. Och när det är vi är i en situation, som till exempel när Embo han kommer och vi ska ut och göra någonting på ridbanan, eller vi ska ut och göra någonting ute i hagen eller så, och nu ser så här, då vet vi vad som kan hända, vad som kommer hända och också vad som ska göras ifall något händer, och också vad som ska göras för att ha kontroll över situationen. Det vet vi, trots att du tycker annorlunda på grund av att du har sett 5 eller 6 bilder på Facebook som bara är en kort stund av en helt komplex händelse och situation. Och det är det du tolkar utifrån, vilket är riskabelt, för du kommer aldrig att få sanningen. Du kommer aldrig att kunna få och veta vad det är som ligger bakom. Alltså, det enda du har att gå på är dina känslor och dina åsikter och sen också dina egna erfaringar. Men de hör ju inte hemma i 6 bilder på Facebook, tyvärr. Så därför inte undvika. Den andra grejen är också, det är där vi kommer in i hela det här med vad det är jag gör som hästpsykolog. Och jag, innan du börjar med alla dina grejer, jag har inte legitimerat någonting. Nej, jag har ingen universitetsutbildning. Men det betyder inte att jag inte kan det jag kan. Och att jag inte vet det jag vet. Och att det inte fungerar det jag gör. När man ser alla resultat som jag efterhand har gjort genom 20 år. Plus, ja, jag har inte gått en universitetsutbildning. Men jag har forskat i hästbeteende, i hästpsykologi, i människobeteende, i människopsykologi, i traumabehandling. I trauma, grejer i över 20 år. Så det är inte så att jag inte vet något om det. Jag har bara inte gått en universitetsutbildning för det inte finns en universitetsutbildning. Och då kan man säga att ja, det finns ju etiologer och hippologer och allt sånt. Och det är riktigt och det kanske att de inte håller med mig. Men jag har än så länge inte träffat en etiolog eller hippolog som har den kunskapen som jag har i praktiska sammanhang. De har en akademisk kunskap som är riktigt, riktigt hög om hästars beteende och fysiologi och anatomi och allt sånt, vilket är jätte, jättebra. Men jag har inte sett någon som är ute och gör traumabehandlingar och gör de här grejerna. Än, finns det någon, då ska jag ärligt säga att då vill jag jättegärna träffa dem, ha kontakt med dem så att jag kan lära mig ännu mer. Så att jag blir bättre på mitt jobb. Om det finns någon. Och då får ni ju gärna liksom bombardera mig med folk som har kunskapen. Och sätta mig i kontakt med dem. För det är det är. Men det finns ingen utbildning som gör en till en hästpsykolog. Så den enda grunden till att jag kallar mig hästpsykolog. Det är så att du som sitter och tittar ska förstå någonlunda vad det är jag håller på med hästar som Cäsar. Inte som med Luciano. Han behöver inte en hästpsykolog. Cäsar behöver det. Och det är det som jag gör då med Cäsar. Låt mig se här. Jag kan så tillägga det här med universitet. Där det inte finns en utbildning än så länge. Hade det funnits en utbildning, ja, men då hade jag kanske gått den. Det beror ju på vad det rent faktiskt är som blir lärt ut på den utbildningen. Men allt vad jag gör i Hartsenhorst, eller förlåt, allt vad vi gör i Hearts and Horses, allt vad vi jobbar med, allt vad vi strävar efter är faktiskt vårt högsta mål, vår högsta dröm och vision är att den utbildning som vi har och som vi håller på att utveckla och förbättra hela tiden till att bli hästpsykolog, bli ekviprenör och allt sånt. Vår högsta dröm är att den kommer på
universitetet, att den blir tillgänglig där eller något liknande på universitetet. Så jag inte längre behövs. Det är vårt högsta mål och vår högsta vision i Hearts and Horses. Sen är det här med lite mer varför inte undvika situationen när vi vet att det finns det här och gå före som en bra förebild bland annat och allt sånt. Det kan jag svara på och jag kan svara på det genom att nu kanske med att du har lite större förståelse för vad det är jag egentligen gör och jobbar med, då förklarar situationen i mycket djupare detalj. Som jag också sa tidigare idag, jag tillät mig att vara lite irriterad. Jag är inte så bra på att vara irriterad och visa det utåt till. Och det gör ju så också att det troligen blir feltolkat det som jag säger. Men jag får väl någonstans också ha lovat att vara irriterad ibland. På det viset. Och det tycker jag gör att det är lite mer autentisk och därmed faktiskt också en lite bättre förebild. Men hur som helst. Det som hände den dagen var inte att jag hade ringt till min kompis och sagt: snälla, kan inte du komma med din hingst så att jag kan sadla den och ställa mig ute i hagen i flocken som vi har här på en väldigt begränsad yta just där för att trigga Cäsar och få han till att göra grejer så vi kan ta några riktigt fancy bilder och lägga ut på Facebook så att vi kan få folk på en livesändning. Det var inte det som hände trots att folk trodde. Det som hände var att Cäsar, eller nej, Embo, är i ett utbildningsförlopp. Han är här på inridning, han är 7 år gammal, han är hingst, han är travare. Vi har gjort massor med grejer med han. Och han var så här och vi hade lite uppföljningsträning. Fordi vi också håller på att spela in hela hans process och hans förlopp med inridningen till vår hästakademi som vi anser vara vår typ av universitetsutbildning och då specialiseringsutbildningen som är inridning av hästar, unghästar, oerfarna hästar och hästar oavsett ålder. Då var vi här och hade en uppföljningssession som vi har haft igenom många veckor. Där vi har gått igenom här. Så vi vet exakt vad det är som Cäsar gör. Vi vet exakt vad det är Embo han gör i de här situationerna. Vi vet också exakt hur flocken hanterar det. Och vi vet också exakt hur Embo hanterar flocken och stona och allt sånt. Så därför vet vi vad det är som händer. Det som hände den dagen var detsamma som har hänt i andra dagar. Att när vi går här uppifrån och ner. Då klickar det naturliga vildhingstbeteende in. I Cäsar. Så att han gör det som en vildhings ska göra egentligen. Men på grund av att han är obalanserad. Han är den han är med den bakgrund han har. Han är traumatiserad. Han är obalanserad och inte har helt koll på sig själv och sina energier. Så det han gör blir då överdrivet. Han överdriver sitt beteende. Och det är vi fullt medvetna om. Det som då händer här. Det är att han kommer ut och försöker att göra grejer och får då också visa vad det är som ska hända. Grundläggande, jag skickar bort han på ett sådant sätt som gör att han kan få förståelse för det. Men det betyder ju inte bara att han slutar, vilket vi vet. Men eftersom jag har elever med mig som är fullt medvetna om vad som kommer att hända och kan hända och vad de ska göra. Jag har hästägaren med och Steffen är med och alla vet vad det är som kommer hända och vad som potentiellt också kan hända. Så alla vet vad det är som kan hända och jag har kontroll över situationen. De skulle ur hagen så att vi kan komma vidare med livet och Embo han kunde komma hem. Så det vi ju gör först är på väg ner så skapar vi och etablerar kontroll över situationen så ingenting händer. Vi kan gå lugnt och fint. Men eftersom Embo han är Embo och han är hingst och hela flocken stod där som du såg i början av den här videon nere vid likhallen precis vid utgången. Det var precis så som när jag gick in med Luciano här. Då var de där nere och Cäsar var också där nere fast inte när vi kom ner. Då var han mer här uppåt fördi han hade kommit runt bakom och allt sånt. Då måste vi alla vänta på att det är 100% kontroll över situationen
innan vi kan gå ut. För det öppnar vi grinden och någon får för sig, oh, där fin grön gräs där ute. Och där inte är 100% kontroll över situationen. Det är då att det kan gå rent åt helskotte. Och riktigt farligt att gå illa och allt sånt. Så därför är vi tvungen till att jag får kontroll över situationen så att vi kan gå ut på ett kontrollerat och säkert sätt. Och det är det vi gör då. Det som då hände, som vi lyckades få bilder på, det var att jag bad Embo flytta sig lite grann så att jag kunde lättare komma emellan han och Cesar. Och Embo valde i den sekunden att inte flytta sig. Och det gjorde så att jag inte hinner den lilla biten före Cesar. För att det är ju rent av dumt att om jag står här och ber Embo flytta sig och Cesar är där ute, att jag bara hoppar in så här emellan två hingstar. Det är ju rent av dumt att göra. Så därför gör jag inte det. Men det som ska hända, det är att jag ska ju flytta Embo, nu det här är så Luciano, men jag ska flytta Embo där så att jag kommer emellan. Det är mycket snabbare än att jag försöker dra runt och komma emellan på det viset. Och det som hände, det var att Embo, han flyttade sig lite långsammare än vad jag egentligen bad han göra. Och då han säger sig bara en bråkdel av en sekund snabbare än mig. Och det är så det som vi lyckades fånga på bilderna. Men eftersom Embo, han trots allt är den han är och han är så balanserad som han är, då kan han också själv gå in och ta eller fixa situationen på bäst möjliga sättet. Så att Cesar, han lär sig att man gör inte så, man behöver inte göra så som tam häst och tam hingst. Och då kunde jag få kontroll över situationen igen och ställa mig och därmed få möjligheten för att visa Cesar hur man är när man är en tam häst, även om man var en tam hingst i en flock som här, i en situation som här, med människor, med andra hingstar, med andra hästar och allt sånt. Och det leder mig så till en annan fråga som jag har fått av en av mina elever som var med den dagen. Hon hade en fråga som var att när allt det här då hände och allt sånt, och hästen och Cesar kom lite på avstånd då, varför vi inte bara gick ut, varför jag stod kvar ett litet tag för att göra grejer med Cesar då och inte bara gå ut. Och det är så det jag ska svara på just den frågan. Men det kan också vara en bra utbildning och faktiskt en liten tilläggsförklaring till dig som sitter med åsikter och funderingar och allt sånt. För att förstå vad det är som rent faktiskt är mitt jobb. Och det är för att som psykolog, hästpsykolog, då får jag inte bara släppa Cesar i det röda fältet i en situation där han är obalanserad och harmonisk när nu den hände. Även om den inte var planerad så var jag förberedd på att det kan hända. Då får jag inte bara släppa han, för då är det nästan 100% chans för att han bara kommer att koppla hela den situationen och händelse och stoppa den i korgen med hans negativa upplevelser och trauma. Och då förbättra och förstärka traumat istället för rent faktiskt att komma igenom hans problem och lära sig någonting av det och faktiskt bli bättre på både förståelse, social beteende och trygghet och stabilitet på det viset. Och det var så det som jag förklarade till min elev, att grunden till att jag då stod kvar och fick ännu mer kontroll över situationen, det var helt enkelt för att det är mitt jobb. Jag får inte släppa han i det. Så jag måste då vara ihärdig så att Cesar, han kan få en bra upplevelse och lära sig något av den situationen. Istället för att vi bara undviker för att vi är rädda för skada eller något. Jamen, jag har den kunskapen så jag kan göra grejen och samtidigt ha 100% kontroll över det så inte det blir någon skada. Så skaderisken och faran var väldigt, väldigt låg i hela den situationen där. Överlag. För det var kontroll på. Vi visste vad det vi hade med att göra. Vi visste vad som kunde hända. Så det är den ena grejen att jag fick helt enkelt stå kvar. Jag fick helt enkelt hjälpa Cesar till att fatta. Och grunden till
att, för det var så en följdfråga, att det tog lite längre tid, det inte bara gick ut. Grunden till att det tog längre tid var för att jag hade Embo med mig. Och Embo, varande den han är, en hingst, då är han inte bara en sån häst som jag bara direkt hade lämnat över till min elev som egentligen har kunskapen eller har, så vet vad som kan hända, men har inte liksom timingen och kanske hon har kunskapen för hon har varit med länge, men hon har inte timingen, hon har inte pondusen, hon har inte ledarskapet till att kunna ta Embo i den situationen också och sen ta han ut. För den andra flocken är där också. Och de andra som var med, Stephanie har kamera, hästägaren, hingstägaren, jamen vill inte heller lämna över hästen till ham. För han har inte den kunskap eller fysiska förmågor eller ledarskap och allt sånt till att kunna. Och den andra eleven som var med har inte den kunskapen till att kunna göra det. Och det är därför att jag då är tvungen till att hålla kvar Embo samtidigt med att jag då hjälper Cäsar. Vilket egentligen, det gör det tar längre tid för Embo fungerar som en trigger på Cäsar. Men det är egentligen en positiv grej för Cäsars skull. För att det är den trigger som gör att Cäsar han närmar sig gränsen på sitt trauma. Och vi kan prata om utveckling med han. Istället för att vi aldrig kommer i närheten av det och utvecklingen då går väldigt, väldigt sakta. Så på det viset så blev det en situation vi kunde utnyttja till Cäsars bästa. För Embo, han var bara med mig. Det hade ingenting med han att göra. Men det var bara det som gjorde att det tog lite längre tid innan vi säkert kunde gå ut. För det är ju inte bara att jag går ut och då lämnar det till tur eller ödet om det går bra. Om det inte kommer någon annan häst och Embo han får lite hingstinstinkter och inte säger så. Han bara kommer bakifrån och skapar oerhört mycket röra. Så det var vad som hände den dagen. Så nej, det var inte en felbedömning av risk. Vi visste exakt vad det var som hände. Och vi hade full kontroll över situationen. Även om du tycker annorlunda, bara för att du har sett 5 eller 6 bilder på Facebook. Då var det full kontroll över situationen. Vilket gjorde att det inte blev någon negativ grej utav det. Tvärtom blev det en riktigt positiv grej för Cäsar. Som nu på grund av händelsen är faktiskt mycket bättre och har utvecklat sig positivt framåt. På grund av händelsen och på grund av det vi hade förmånen att göra. Så jo, som traumabehandlare, det är det som är mitt jobb med en sån häst. Då är det viktigt att vi går så nära trauman som individet tillåter. Nära den gränsen. Och jobbar runt omkring den. Och det vi har gjort är att vi har gått som man också gör inom psykiatrin och psykologin. Det är i hans behandling har vi först skapat instabilitet i hans liv. Och det är flocken och miljöet och allt sånt som är här. Att det kommer in och ut hästar, allt det här är med till att skapa den naturliga stabilitet och egen trygghet som Cäsar nu har. Vilket han inte hade i början. Och det är så den trygghet och stabilitet som i princip tillåter han att kunna bete sig mer som en naturlig hingst och vildhingst. Att beteendet då är överdrivet, det är för att han fortfarande är skadad emotionellt. Och det vi så gör det är att hela processen som vi har gått igenom tills nu och som vi fortfarande håller på med, det är att skapa hans självläkande. Så att han på grund av den trygghet, stabilitet och allt sånt som han har fått av oss och vår behandling ständigt jobbar på sin självläkande. Och nu har vi kommit till den punkten att vi faktiskt kan gå vidare i hans behandling och i hans rehabilitering och börja läka den utanförstående grejen som är relationen till människor. För han är mer läkt som individ och som häst och som djur också. Och det är därför vi börjar se ett sådant beteende som han då visar mot Embo. Det gjorde han inte i början kan jag säga. I början när vi kom med Embo då sprang han iväg för han var livrädd för vad som hände. Men sen gick det ett tag, han blev mer trygg i sig själv, han läkte sig själv och hans känslor och hans beteende. Han blev mer klok som djur och som häst och som individ. Det gjorde då att han kunde och han vågade ta sitt naturliga beteende som då kan jämföras med hur vildhingstar ska göra
men inte tamhingstar. Och det är därför att han då gjorde det som han gjorde. Men som du också kan se i början, han är ju positiv egentligen. Nu är vi i flocken här, han vet vad det är som händer. Och därför så är det inte så farligt som du kanske sitter och tror. För vi vet faktiskt vad det är vi håller på med. Jag har forskat, jag har studerat i det här i över 20 år. Specifikt för att kunna göra detta här. Och jag fortsätter med att studera och prata. Så det här med att nämna alla möjliga kloka människor. Det är jättebra. Och som du också skriver, du som gjorde den specifika kommentaren. Nej, jag har inte pratat med dem i timvis. Du skriver ett namn som heter Elke. Jag känner en Elke som tillfälligtvis är traumapsykiater och läkare och all den biten. Och jag och henne har jag pratat med i timvis, dagvis, genom flera år. För att jag ska utveckla mig och utbilda mig. Bland annat för att bli bättre på det här. Och framförallt för att bli bättre för att förklara dig vad det är jag gör. Så du kan förstå. Men de andra, nej, dem har jag inte pratat med. Och är det så du har kontakt med dem. Istället för att bara förutsätta att de inte håller med om vad det är jag gör utifrån sex bilder. Jamen så ber dem kontakta mig. Och så låt mig prata med dem. Så ska vi se om vi kan komma någonting. Kanske jag kan lära någonting. Det hoppas jag. För jag alltid gärna vill lära någon. Eller kanske tvärtom, de också kan lära någonting om den praktiska traumabehandlingen som vi gör här. Som jag gör. Som jag själv utnämnd hästpsykolog. På det viset. Jag tror det var vad det var att säga om just den biten. Det här med förebild. Att man ska gå före med som en bra förebild för vi är en offentlig verksamhet. Och det som också ligger i kommentaren och i många av de andra kommentarer. Varför inte undvika för du är ett förebild och inte ska visa de här så kallade negativa grejer. Då ser jag det på lite ett annat sätt. Jag ser att jag är ett bättre förebild om jag kan ge folk den nödvändiga kunskapen. Till att veta vad är det som pågår i hästar. För ju mer kunskap du har, ju lättare vill du kunna hantera potentiella situationer du blir utsatt för. Istället för att du bara får veta, nej, men du ska bara undvika, du ska bara isolera, du ska separera dem från varandra så inte det händer någonting. Då är det ju bättre att vi har kontroll så det inte händer någonting. Att vi har kontroll över situationen och därmed som förebild, för jag också är utbildare, att utbilda folk i vad det är som händer. Vilket är det jag gör varje dag här på gården med de elever som är här. För att de kan ha säkerhet men också de kan veta det till att de ifall kommer ut framöver som professionell instruktör, hästtränare eller whatever det nu är, hästpsykolog. Och de stöter på något liknande där ute. Då har de kunskapen till vad de ska göra. Istället för att göra vad som traditionellt bara händer. Och som egentligen har varit orsaken till Cäsars beteende. Är isolation. Jag vet ju inte vad som har hänt. Men jag kan föreställa mig för att han är hingst. Jamen då har vi människor tendens till att vara allmänt extra hårdhända och lite tuffa och kuvar och mikrostyre tvingar lite extra. Fordi det är en hingst. Och Cäsar han har så bara varit den individen som har tagit det extra personligt. Och det har skapat ett trauma. Så att han är en mentalt och emotionellt skadad häst. Och det som gör att just med Cäsar att det kommer ta lång tid att läka det emotionella såret. Det är att han också är mentalt skadad. Inte mentalt sjuk eller på något sätt så, men han är skadad mentalt. Det betyder att hans tankesätt, hans åsikter och syn på saker är förskruvat fullkomligt på grund av oss människor. Och det betyder inte att vi människor direkt medvetet har gjort fel. Jag vet ju inte vad som har hänt med han. Det betyder bara att han har feltolkat vår intention och vår åsikt och vår hantering och vår kommunikation. För jag är av den övertygelse att det finns väldigt, väldigt få riktigt hemska, elaka, otrevliga människor där ute som bara vill illa. Min åsikt, min uppfattning är att alla hästmänniskor som jag har träffat vill deras hästar det bästa. Och vill hästar överlag det bästa. Det ser vi ju på alla era kommentarer. I vill ju hästar det bästa. Men
Men jag ser ju så också att folk gör ju deras bästa utifrån deras unika förmåga och kunskap. Och när den så tyvärr i flera tillfällen är antingen bristfallig eller bara felplacerad, ja, men så är det att det händer saker som med Cäsar. Men det kan jag, det är inget jag blir arg över eller skyller på människan, för jag vet att de har gjort deras bästa. Men mitt jobb som utbildare är ju då att informera och förklara vad är det du faktiskt har råkat göra, så att du kan ändra på det och så skapa en bättre framtid framöver. Och då ser jag faktiskt att då är jag ett bättre förebild än att jag bara säger, liksom undviker saker och kringgår för att ah, men jag ska inte ha motstånd på Facebook, eller vi ska inte ha dramatik i vårt liv, och vi ska undvika konflikter och sånt. Så det är, tror jag, faktiskt allt jag har att säga om just den saken. Och är det så att du har fler frågor, konkreta frågor istället för bara åsikter, då är du välkommen till att skriva direkt till oss, och jag lovar att vi ska svara på det om det är konkret, om det är specifikt och även också om det är konstruktivt. Men är det bara galla eller är det dunga som någon skriver, eller bara känslor och åsikter och känsloargument som är din åsikt, jamen, så vill jag säga, så tycker jag bara vi slutar här. Så kan du ge det till alla dina vänner. Det är helt okej, det får du gärna göra. Men du behöver liksom inte göra det här. För vi vet vad det är vi har gjort. Vad det är vi håller på med. Och då kommer det ju liksom inte. Då är det felplacerat. Om det är så du fortsätter försöka att skada oss eller påverka oss på det viset. Så nej, det är inte för att jag inte tar emot kritik väl. Jag tar väldigt väl emot kritik, och det får jag höra varje gång vi har den här biten också. Men jag tar inte emot bara åsikter, för det har jag ingen anledning när jag baserar vad jag gör utifrån min kunskap och min fakta. Och jag är full medveten om att kunskap, livssituationer, miljö, allt sånt och erfarenheter är olika. Men frågan är lite, är du också medveten om att det är olika? Och att det faktiskt finns någon som kan och som vet vad de håller på med? Även om det blir lagt ut 6 bilder eller hur många det nu är på Facebook. Så jag tror det är alltid, jag vet inte om det kommer någon specifika frågor. Det har kommit några frågor. Ja, så vi kan kolla lite om det är något. Annars så tycker jag att vi går vidare med den planerade livesändning med gymnastisering här, för han börjar bli lite otålig även om han är väldigt snäll. Så kan vi gå vidare på det, och så kan vi svara på frågor kring det som är med Luciano, och så kan jag sätta mig i efterhand och svara på konkreta frågor och sånt om det är något. Ja, om Cäsar, ja. Om det är något. Ja, men vi svarar Beatrice efteråt på fler frågor om det här, eftersom det kanske är något. Så vi går vidare med den planerade livesändningen då, träningen och utbildningen. Så nu tar vi en annan hatt på, så där. Och då blir vi utbildare då med Luciano här. Och det som är med Luciano, det är att han är en fancy fin halvblod. Han är en jättefin halvblod. Han är dressyrstammat och han är väldigt väl grundutbildad och mångsidig och allt sånt. Och det vi så håller på lite grann, det är att specialisera han mer inför dressyr. Men för att han ska kunna specialisera sig bra, då måste han ha en fysik och en kropp som kan klara av det träningspress och den laddning och belastning som då kommer av den specifika dressyrträningen. Så det är lite vad jag kommer att göra idag. Och en av de saker som är supernyttiga för att träna en mångsidig hållbar fysik är sidvärtes. Likaväl som bakåt. Men sidvärtes är riktigt bra för koordinationsförmåga i hästen. Det är riktigt bra för galoppen, för enkla byten, men också för flygande byten och allt sånt. Det är jättebra för öppna och sluta och allt sånt. För hästen får en annan rörlighet, får en annan liksom styrka
i hästen. Så det är det vi kommer att göra här. Men jag ska först bara värma upp hans muskler lite. Så det gör jag bara genom att be han gå på en volt. Så vi ber han gå ut på en volt. Han får gärna trava eller som här jog. Väldigt, väldigt långsam trav. Det är inget problem. Och först så ska vi bara ha varmat upp musklerna. Men vi ska även stämma av och kolla lite hur kontakten är med oss som människa. Och hur han svarar på saker och lite sånt. Så vi låter han bara lumpa runt lite här. Det är det trav han har när han inte travar. Och så kollar vi kontakten först och främst. Och kontakten kollar jag genom att ställa han en fråga i princip. Och för att verkligen kolla kontakten så ska den första frågan jag ställer vara väldigt subtil. Så det är bara så här. Och det jag frågar om det är kan du sakta ner. Det kunde han inte, så blir den lite mer tydlig. Kan du sakta ner så här? Men det kunde han inte, vad om jag gör så här? Nej, fortfarande inte. Ja, men då måste jag ju faktiskt ända vägen upp dit för att be han sakta ner. Så då kunde jag känna, okej, kontakten var inte helt där den skulle. Men alltså, han tittade ju på mig, han svarade bara inte. Så det var inte bara kontakten, det var även responsen som var lite där. Och då vet jag, men en del av min uppvärmning kommer att bli att förbättra både kontakt och respons med Luciano här. Så nu ber vi han då att höja till trav. Så då väntar jag tills han är passerat framför mig här. Bara för att göra det lätt. Och då gör jag det igen lite subtilt. Jag ber, kan du trava? Så jag bara höjer energin. Sen höjer jag den här. Och sen så ber jag. Där. Så det vill säga, det är inte kontakten. Det är helt enkelt responsen. Och då måste jag göra någonting för att den blir lite bättre. Särskilt om vi ska börja gymnastisera och vi ska börja med mer fysiska rörelser. Då måste vi ha en stark respons, en bra positiv respons där han svarar lite snabbare. Annars så blir det jättesvårt för han att fysiskt utveckla sig på det viset. Så då gör jag det att jag ska skapa lite mer umf, jag ska skapa lite mer respons. Så då kommer jag göra det att jag gör ett riktningsbyte, men jag gör det jag kallar ett offensivt riktningsbyte där jag, eller ett bakåtriktat, men ett offensivt riktningsbyte där jag går framåt och han då ska gå bakåt. Så jag väntar tills han är, har passerat bakom mig, som han gör där. Och så plockar jag in repet här. Och så säger jag, nu så går jag framåt. Kan ni se, jag går framåt. Och så lägger jag mycket tryck här framför. För att liksom säga, hej, gör någonting. Du ska inte bara ignorera det. Du ska inte bara göra grejer. Så jag lägger mycket tryck där. För att få lite umf. För både för att säga, hej, vakna lite. Jag vet vi har stått och pratat länge. Men vakna nu. För nu är det alltså något annat vi gör. Så nu gör jag det igen. Så han får lov att gå runt om mig. Så han vet redan, liksom, han kan känna. Att energin är där och sånt. Så vi vet jag kanske inte behöver. Så nu gör jag bara det att jag istället så ber jag han sakta ner. Så jag liksom här, jag lyfter. Jag lyfter här. Där, jättebra. Hallå. Det var en övergång neråt vi pratade om. Okej. Så nu har vi fått det vi skulle. Vi har fått den där energin vi vill ha. Nu ska vi bara ha lite mer balans i det. Så det jag kan se här, eftersom han har fått mer framåt nu och inte svarar på det viset. Det var inte bara att han inte ville. Nu var det mer att jag ska framåt. Då är det faktiskt viktigt att jag inte gör den där riktningsbyte igen. Men då kan jag göra mer defensivt riktningsbyte. För fortfarande ha kontakten och få responsen bra. Och då gör jag det att jag går baklänges. Så jag väntar tills han passerar linjen här framför mig. Och då går jag baklänges istället. Och det är de två olika riktningsbyte som jag använder mig av. Så vi väntar. Så där passerar han och nu är han på väg. Så jag går liksom bakåt. Och kan ni se, där svarar han positivt, kontakten var där, men där blev inte lagt extra energi på, vilket då gör att han kan slappna av lite. Sen kan vi be han om galoppen där, jättebra, så där skulle inte så mycket till, mycket fint. Och det är så nu vi jobbar på mer muskeluppvärmning, han kommer fram i galopp,
Han håller ansvar bra, han svarar positivt. Vi kan be en sakta ner här. Där, jättebra. Super. Vi gör ett riktningsbyte igen. Där. Där, jättebra. Jag kan även be han galoppera så där. Där passerar han framför mig. Så där, jättefint. Så nu har vi mycket snabbare respons. Vi har en mycket bättre kontakt. Vi har även fått lite mer harmoni i hans avslappning. Och det räcker. Och då ber vi han, ja men kom in. Och då kan vi gå igång med mera den planerade träningen. Som då till att börja med kommer vara sidvärtes. Och sen så hoppar jag upp på han och då kommer vi att göra lite övergångar då uppsuttet för att bygga lite power bak också. Så är det någon fråga till detta här än så länge? Eller någon fråga överlag? Så kan vi ta det nu här i värmen. Kommer vi till Dalarna? Vi kommer ju till Örebro som är ju i södra änden av Dalarna. Så det är det närmaste vi kommer i år då. Då kan du ju åka dit kanske. Annars, ja, men kom med förslag på stora ridhus med stora läktare som vi kan hyra oss in på i Dalarna någonstans. Som är gärna ett centralt ställe där det är lätt för folk att komma till. Liksom från hela Dalarna. Då kan vi komma dit nästa år. På vår nästa Sveriges turné. Vi ska ju helt norrpå. Långt norrpå. Vi ska lite södra norrpå. Vi ska i Mellansverige. Vi ska också i södra Sverige. Och jag gissar att vi också ska tillbaka på Gotland. Och vem vet. Kanske också ska till Danmark faktiskt. Och börja sätta igång en Danmarks turné. För vi har fått en del elever där borta. Vi har fått lite förfrågan och sånt också på att komma till Danmark. Så är det någon som lyssnar här som är från Danmark och känner till stora ställen, alltså stora ridhus med stora läktare så att vi kan göra det coronasäkert och allt, då får ni jättegärna kontakta oss. Och det blir ju så på danska och inte på svenska. Så det blir på dansk. Men låt oss gå vidare här. Det var ingen fråga så vi går vidare. Nej, Luciano är inte en rescue horse. Han är en häst jag köpte för herrens en del år sedan. Och red in och tränade och utbildade och allt sånt. Och sen så sålde jag han till min fantastiska, vackra och underbara elev som bor uppe i Stockholm. Och nu är han här nere på vidare träning och ser vad vi kan få ut av han. Så vi ska jobba på sidvärtes. Och sidvärtes, förlåt, där han går bort från mig. Och det som ju är, eftersom det är gymnastisering, då är det viktigt inte bara att han går sidvärtes, men det är också någonstans viktigt på vilket sätt han går sidvärtes. Så jag tror faktiskt jag gör det här uppe. Kan du se om jag gör det här uppe? När jag gör det längs med staketet, kan man se det på... Ja, men det är för jag vill gärna undvika lite strömpotentialet där. Så då tar jag det här uppe oavsett. Eftersom han inte är helt så atletisk på sidvärtes, då kan han bli förvirrad och så kan han gå lite för långt fram och sånt till skillnad från andra. Så nu kommer jag göra det först bara mot er. Men eftersom det handlar om fysisk optimering och gymnastisering, då är det lite mer viktigt i den här sammanhang och den här kontext hur han går sidvärtes. Inte är om han går sidvärtes eller ja, relationen och allt sånt. Är inte det som är huvudfokuset här. För det här det handlar om en fysisk utveckling och optimering. Så vi gör det såklart lite lätt först. Där jag bara står här och skickar han iväg. Och som ni kan se så vill han gärna leda mycket med framdelen. Och i princip gå rakt fram istället för sidvärtes.
Så det vi ska, det är vi ska se om vi kan balansera upp vad jag lägger min energi och mitt tryck på. Så jag kan lägga tillräckligt med tryck på framdelen samtidigt med att jag lägger lite större tryck på bakdelen. Och då ska jag så se om jag kan hitta nivån jag behöver för att optimera hans rörelser. Så jag gör det här mot er. Där, så där. Ah, så behövs lite mer på rumpan där. Lite mer på rumpan där. Lite för mycket på rumpan. Så där. Och det vi så gör här, det är att vi när det handlar om gymnastisering, istället för att vi bara lägger högsta krav direkt, så bygger vi det upp sakta men säkert. Och det vi så bygger upp först, det är hastigheten. För det är såklart, först så fokuserar vi mer på att det är mer där precis sidvärtsrörelse gör vi. Kanske ni inte riktigt ser det där. Och som ni också kan se så går det lite sakta när han blir precis. Och det är så där vi bygger upp, så att ju mer precis han blir, ju mer hastigheten mer och mer. För att ha kvar optimeringen. Där. Så vi går så här där det är ganska bra, så då höjer vi hastigheten lite grann. Där, jättefint. Du sa någonting, du var bättre ner längs med sidan. Ja, för du är i vägen. Ja, det vet jag, men... Det är staketet, så du kan inte se vart det är. Okej, men då gör vi det här borta då. Så gör vi det här. Sådär. Så nu tar vi då den lätta sidan igen. Och vi säger sidvärtes. Jag får då bara hålla lite extra koll på strömtråden där. Så inte han går ditåt. Jättebra. Så går vi den andra vägen. Så det är fortfarande bättre där borta. För det gör ju också i vägen här. Min tjocka mage är ju i vägen. Så där lite på rumpan. Lite där. Okej, jättefin. Så jag känner här att när han går med hans högra sida mot mig och bort från mig där, alltså går mot hans vänstra, då har han lite svårare för det. Det är inte konstigt med tanke på att jag känner också hur han är i galoppen, och då är det lite åt det ena hållet. Men det är någon muskler som inte är helt lika tränade som de andra är när han går det andra hållet. Så då ska vi fokusera och träna lite på dem. Så, vi tar det lätta först. Det jag gör här, det är att jag ber han gå på en cirkel i trav. Och gärna med lite energi. Så där. Och som ni kommer att kunna se. Så det jag ska, det jag ska försöka att be han hålla kvar det momentum, den energin han har här. Men att göra det sidvärtes. Så det jag ska, det är att jag ska matcha med min springande. Så här. Så att han i princip travar sidvärtes. För att pressa hans muskler lite. Och då blir det inte perfekt sidvärtes än. Men det handlar om att vi successivt bygger det upp. Så vi inte har det mest orimliga kravet från början. Men bygger det upp så att han får möjligheten för att kunna fixa det. Så här. Så nu tar vi den här vägen. Och så springer jag. Lägga energin. Där. Så det han gör där, det är att han visar mig, jag är inte helt med på vad det är du vill att jag ska. Och det är också svårt det som jag tror du vill att jag ska. Så därför så tittar jag på det och vänder runt. Så jag får då hjälpa han genom att visa mer tydligt vad det är jag menar han ska göra. Samtidigt med jag också ställa det fysiska kravet, det fysiska presset. Och det här är ju något man bara gör med hästar som är mentalt och emotionellt framför allt redo för det. Som har den här där, så där. Och då är det så viktigt att när han gör den insats där, för att jag kunde visa han tydligt vad det var jag menade, att då står vi här och visar att det var det jag menade, ingen annat. Vi ska inte jobba ut han. Men det handlar om att vi ska pressa han fysiskt. Och sen
visar han vart det är vi menar, så att han kan samla. Som du ser, han var tvungen att gå i en sidvärtes galopp för att klara av hastigheten. Och det är ju ett tecken på att han än så länge i hans bakbäcken och höft och allt sånt, där saknas lite muskulatur, och där saknas då också en flexibilitet så att han verkligen kan stretcha långt så här för att kunna gå sidvärtes med hastighet. Och det är ju så det vi tränar in här, helt enkelt. Så vi går här och ber han igen springa lite, och då får jag så hjälpa han. Och vi vet ju så att här på den här sidan, det är hans svåra sida, så jag får hjälpa han lite extra från den här sidan. Det är också därför jag går lite närmare. Så där, och så ska jag så känna vart ska jag lägga trycket. Där, så där. Mycket bra. Så där. Jättebra. Så han får möjlighet för att få den här utvecklingen av hans fysiska förmåga, men han också får här på grund av det sättet vi gör det på, och ger han den här stunden och visar han vad det är vi menar, då får han också den mentala utvecklingen att det är det som menas. Superbra. Så då går vi andra hållet, eftersom det är fysisk träning. Det här, det är inte bara att han ska lära en sak, det är fysisk träning. Ja, men då är det viktigt att man gör det en del gånger. Där, så nu kan ni se, nu kan vi klara lite bättre hastighet. Men i trav istället för att gå upp. Och det är för att mentalt är han mer förberedd. Nu vet han mer om vad det är som krävs och förväntas och vad det är han ska göra. Men ändå med hastigheten, och då kan han lättare ta det beslutet. Och säger, men det är faktiskt lättare för mig att trava sidvärtes än det är att galoppera. Och då kan han välja den. Och då kan vi ju faktiskt uppmuntra det. Vi kan bekräfta det och säga, men det var jättebra, det var det jag menar. Från början egentligen. Vi godtog att han galopperade, men vi menade bara trav från sidan. Sådär. Och så är det också gott för gubben här. Han får också lite motion. Så jag beklagar om jag låter lite andfådd, men jag är väldigt mycket det är på svenska, det heter ur träning eller ur kondition för tiden. Men jag lovar, jag kommer starkt tillbaka väldigt, väldigt snart. Ni kommer att bli förvånade. Ni kommer att bli häpnadsfulla. Ni kommer att bli, jag vet inte om jag säger så, men det lät bra. Ni kommer att bli imponerande. Eller ni kommer att bli jäkligt besvikna. Jag vet att det kanske är någon som gärna vill ha en liten god rund gubbe med hatt på. Det kan ju vara. Så då, vi kommer igen. Kom. Så där, lite mer där, lite mer där, lite mer på rumpan. Där. Kan se, här var det lite svårare för han, men det var också hans svåra riktning. Så då fick jag hjälpa han lite till. Ja, men gör det. Stretcha där. Och då tror jag faktiskt att jag vill göra det så att för att balansera upp det lite, så gör jag den sidan igen. Men jag gör det då mot er. Där. Sådär. Så går vi hit. Och så. Där. Jättebra. Ja, det blev lite stopp här till slut, men överlag riktigt, riktigt bra. Så där, kom on, alltså den här vägen. Nu ska gubben ha lite träning här. Så där, fint, mycket fint. Superfint, så går vi den andra vägen igen. Igen, det är fysisk träning det här. Då ska man inte ha så mycket vila. Särskilt när det inte är så himla jobbigt. Det vi gör, vi fortsätter. Yes, come on. Okej, det var mitt fel där. Jag trodde inte du gjorde det. Och så gjorde du det precis efter jag hade slutat. Fordi jag inte trodde du gjorde det. Så det var mitt fel, förlåt. Men du gjorde det bra ändå. Men det är ju bara för att du är helt fantastisk, awesome, som häst.
Super! Så, nu ska jag bara förbereda han inför det jag ska ridmässigt. Och det jag så vill, jag kommer att göra det här, det är att vi ska jobba på övergångar, halvhalta och sånt i ridningen. Men med bäring. Så då vill jag ställa in hans mindset på vad det är vi ska. Så det vi så gör här, det är att vi gör lite övergångar så här bredvid varandra. Och så säger vi each. Så vi kan få han till att tänka i ett bra stopp och tänka bakåt. Så där. Och vi kan redan se här att han gärna går lite ut med bakbenen när det är att vi går framåt. Sådär, så vi springer först lite och så säger vi itch. Jag ser han trampar ut till sidan med sitt vänster bakben här. Istället för att stanna. Och det samma här, kan du se att han trampar ut till sidan. Så vi ber han om lite mer hastighet. Så att vi kan få lite mer samling på bakbenen då. Så den får vi göra igen här. Vi springer framåt. In med den där. Så där, och så går vi bakåt. Och då får jag igen, precis som i sittvärtes, då får jag hjälpa han. Där blev det. Då hjälper jag han då med repet och med sticken. Eftersom det här det handlar om fysisk optimering och precision. Ja, men då måste vi vara precisa i vår kommunikation. Där och så. Där. Och så stannar vi så tänker vi bakåt. Där. Så där. Så vi verkligen ber han sätta sig på rumpan också. Och få den power. Så gör vi det åt andra hållet. Så han trampar ut där. Där, så där. Så kan vi gå framåt. Det var bättre, där trampade han faktiskt mer in under sig. Kommer han lite snabbare och så sätter sig på rumpan. Tänk bakåt, kom han. Tänk bakåt och så där. Så där. Och det är för att sätta hans muskulatur igång när vi gör det här. Så ska vi se om vi kan göra det här på sidan. Walk. Och så. Så vi gör typ en halvhalta i longeringen här. Walk. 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 Så där. Och det är igen för att bygga mer power bakifrån. Så där. Come on brother. Nu är det dags för ridningen. Så. Jag kan ta lite frågor ifall det är någon medan jag byter till trends och sånt. Är det någon frågor? Så ska vi se på det. Okej, Rättviks körhall i Dalarna. Underbart. Okej, så hästen stannar, vänder fronten mot dig och så kommer till dig. Och du tolkar det som att han ifrågasätter om han gör rätt. Och det